Uncharted, men Simon, vi kör storyn tycker jag. Ja, jag vet, men jag får börja. Ja, du får börja då. Ja! Witcher. Okej. Hallå? Hallå, Mike. Åh, nu kom någon in. Jag antar att det är Love. Det är absolut inte Love. Love? Åh, tjo! Men Love, vet du, vi ska inte köra online. Det är lite tråkigt ibland. Utan vi tänkte köra storyn. Spring då! Vad är storm? Men vänta, det här är ju du redan gjort. Jag vet, men jag ska spela in det. Han hade en klicka. Ut och det kör mig! Jag ser inte ljuset. Just nu, låt oss bara gå från gården. Tänk på att du dör. Nej, oh fuck. Det är jävla bra. Watch yourself! Oh crap! Over there! Yeah, blood! This way! Det är Simon som spelar. Just nu, ja. Nej, vad fan! Seriously? Wrestling? Let's clean house! Mobbing. All right, we need to catch up with Ray. But, thought you trusted him. I do. What point? There's a vent here. Let me push. Yeah, we got to move on, so. He's gonna leave without us, isn't he? Not if we're quick. Come on, after you. They're everywhere. Okay, looks clear. Damn it, this place is like a maze. Yeah, it's like they don't want us to leave or something. After this, we'll stay out of prison for a while, huh? Sounds good to me. Oh, shit. Guard! Hola, amigo. Great. Good to see you. Pick down that ladder for us. We're close. There's the lighthouse. Guys set. Stick to the plan. Yeah, don't celebrate yet. You can have name names now, so. That's right. Aha. So, now it's my turn. Yeah. Okay, now we'll show you one. Oh, God, excuse. There's the lighthouse. Like I said. You're fine, show up there. Don't celebrate yet. That's right. Just keep searching over there. Behind us. There it is. Come on! And don't drop the ball. That's right there. Right there. Jag rekommenderar dig för min fred. Det här är fredning. Sam! Alldeles där. Jag
Här, här är det. Sam! Come on! I'll pull you up! Här är det det händer. Yes, I got you. Sam, no. No, you hold on! Hold on! Sam! Gick rakt igenom honom. Give me your other arm! Skottet gick rakt igenom honom. We gotta move. No, no, it's still down there. No, it's gone. Come on, the boat's just beyond the wall. No, no, I can't. I can't leave him behind. Nate, your brother is dead. Either come with me or join him. Just have it your way. Sam. Oh, God, no. Vad är för dum, ja. Han är skurk senare. Han är huvudskurken. Men nu ska jag komma för dig. Nej, jag menar inte. Ja, men då om det är typ 30 meters höjd, då kan man dö. Så du säger att det där är inte 30 meters höjd? Mm. Du, ja. Koko. Det var inte 30 meter. Nej, nu. Det var inte. Ni kommer säga att jag tycker att det här var skit. Jag sticker. Det är därför man sticker. Nej, vad säger jag? Det där är också jätta. Det där är två. Två. Det här. Ja. Ja. Victor. Va, det är väl G. The Boys. Det där är två. Stigbehandling. Två. Vad heter den då? Nu kommer vi få äta mackor. Men Love då? Ska han bara sitta och kolla på det här nu eller? Nej, vi ska bara fixa. Love, vi kommer bara vad ha heter lite den paus. Oh, fan, vi ska ha pausat lite snabbt nu bara. Med ja, vi kommer tillbaka. Vi kommer tillbaka. Du kan typ kolla på någon annan YouTube-kanal. Okej, vi ses. Hejdå. Johan, ja. Du måste ju stänga av sändningen. Nej, skit i det. Vad gör du? Du stänger av programmet. Ni stänger av sändningen. Just det. Hejdå. Hejdå. Adios, amigo.